Google-presentationer är på många vis som en enklare version av PowerPoint. Du kan välja ett tema. Du klickar helt enkelt i fälten för att lägga till text. När du lägger till en ny bild kan du välja vilken layout du vill ha. Du kan lägga till bilder antingen från din dator eller från onlinebilder. Men den finessen jag skulle vilja visa dig, den kommer här när du har valt att starta din presentation. Om du viftar runt lite med muspekaren över skärmen så kommer det upp ett verktygsfält och här finns en väldigt intressant grej som heter frågor och svar. Här kan du ställa in att du vill att dina åhörare ska få lov att ställa frågor som du sen kan plocka fram senare under presentationen. Jag klickar här på starta ny och ser till att den står inställd på att ta emot frågor på. Och om jag nu har två skärmar så kan jag smidigt ta och bara dra ut denna till en annan skärm. Annars får jag ta och minimera den så länge så kan jag plocka fram den senare. Men du ser att det som hände i min presentation nu, det är att i presentationen kommer det upp ett fält ovanför där det står att man ska gå till den här adressen för att ställa en fråga. Och dina åhörare kan då gå till den här adressen i sina mobiler, plattor eller datorer. Och då kan det se ut ungefär så här på deras skärmar. Och här är det alltså möjligt att ställa en fråga som sig själv eller som anonym. Och efterhand som frågorna skickas in kan åhörarna också se varandras frågor på sina skärmar och även rösta på frågor som de särskilt gärna vill ha svar på. Och du kan under presentationen plocka fram det här frågefönstret och då ser du frågorna och du kan också välja att du vill visa en fråga för hela gruppen så att ni kan diskutera den tillsammans.